Allt vi omger oss av är tillverkat på ett eller annat sätt. Med hjälp av nyfikenhet och kloka huvuden har människan kunnat ta sig från att tillverka det första spjutet till idag att konstruera högteknologiska robotar och avancerad datateknik. Och du kan i allra högsta grad bli en pusselbit i den utvecklingen i framtiden. Sportteknologi är en framtidsbransch där bland annat forskning och design av nya produkter är en förutsättning för att driva den utvecklingen vidare. I Jämtland Härjedalen finns ett antal företag som är ledande inom tillverkning och utveckling av produkter som används inom olika idrotter och äventyr. Hej allihopa, idag befinner vi oss i Östersund och ska besöka ett företag som heter Marshblade. Marshblade tillverkar och utvecklar produkter inom ishockey framför allt. De levererar också till hela världen, tänk att få göra det. Så jag tänkte vi ska gå upp och kolla hur de gör, häng med! Hej! Tack! Ja, här sitter vi! Ja. Välkommen in, ska jag visa dig runt lite. Vi har ju precis flyttat hit så det är inte så mycket, inte så ordning gjort än, men här har vi i alla fall fått i ordning några kontorsplatser. Ja. Så här sitter produktutvecklingsteamet som utvecklar alla produkter som vi utvecklar och säljer. Hej. Så här är Fredrik som är chefsingenjör på Marshblade. Och här sitter en annan ingenjör som heter Johan som ska jobba med kvalitetskontroll som precis har börjat sedan 2 dagar tillbaks. Jaha, har ni? Precis. Ja, men vad gör ni egentligen här på Marshblade? Vi har en uppfinning som en före detta professionell hockeyspelare här från Östersund har kommit på som förbättrar skridskor och förbättrar skidor och annan sportutrustning. Så det vi jobbar med är att implementera den här uppfinningen i olika sportprodukter och sen designa dem, producera dem och till sist sälja dem. Spännande. Men vad är det för uppfinningar det handlar om? Alltså uppfinningen bygger på att istället för att man har ett solitt chassi mellan till exempel ett skridskostål eller hjulen på en inline skridsko så är det ett tvådelat chassi där det övre chassit har en rundad undersida och det undre delen av chassit har en platt ovansida, vilket gör att den övre delen rullar så här på den undre delen, vilket ger en mängd fördelar för en skridskoåkare eller en inlinesåkare. Och det vi har kommit på hittills är skridskor, skidor och inlineskridskor, men vi har en mängd andra applikationsområden där vi tror att vi kan ha nytta av den här uppfinningen. Hur går hela processen till när ni sitter och arbetar? Ja, men först och främst så måste vi utvärdera om vi tror att det finns potential för våran uppfinning att göra en viss produkt bättre. Då sätter vi oss egentligen vid ritbordet och skissar och ritar på olika lösningar som hur vi skulle kunna få in våran uppfinning i den här produkten. Så sätter vi oss i ett CAD-program, ett 3D-modellprogram och så gör vi 3D-modeller i datorn av den här produkten. Och sen så kan vi till exempel använda en 3D-printer för att printa ut prototyper så vi kan börja testa om vi faktiskt får de här fördelarna som vi har kommit fram i utvärderingen att vi tror att vi kommer få. Och sen är det nästan alltid olika justeringar man måste göra, saker som inte funkar, någon del av uppfinningen som kanske går sönder. Och när vi är helt klar med det här och har en produkt som vi tror att nu är vi helt nöjda med alla detaljer, då börjar vi höra av oss till olika fabriker, olika tillverkare, kanske ofta i Kina. Alltså våra produkter består ju av olika komponenter, av olika material. Okay. Så att de flesta fabriker ligger i Kina och sen har vi några komponenter som tillverkas här i Östersund också. Och sen när det är klart, när man har en produkt som känns som att nu är det väldigt nära att vi kan börja sälja den här i en vanlig butik. Då börjar vi skicka till olika proffs helt enkelt, de bästa som finns, så att de får verkligen testa att allting funkar så som det ska. Och när det är klart, när man har gjort de sista justeringarna, då kan man lägga en order från fabriken att nu vill vi ha tillräckligt många så vi kan börja sälja den.
Ja, men jag ser att dina kollegor jobbar. Vad är det de gör nu? Det är en massa produkter. Vi kan börja gå till Johan. Johan är ansvarig för att alla produkter håller den kvaliteten som de måste göra för att klara en hockeymatch till exempel. Så just nu håller han på att designa en pendel där man ska sätta en puck. Så vi ska imitera ett slagskott. Okej. Okay. Och se så att skridskon håller för ett maximalt slagskott som där pucken kommer upp i 100 km i timmen. Mm. Men det som har hänt är att vi fått in nya komponenter från våra leverantörer. Och vi måste kunna verifiera att de här komponenterna fixar de hållfasthetsmässiga kraven som vi ställer. Och just av den anledningen så kan ett slagskott vara en utmanande situation. Och vi försöker då bygga en rigg eller en maskin som kan göra samma kraft på produkterna och se hur bra de håller. Ja, men ska vi gå över till nästa kollega här, Fredrik? Ja, absolut. Som jobbar intensivt med den nya uppdaterade isskridskoprodukten som vi har. Vad är det som gör den här skridskon bättre än den vi har haft innan då? Ja, men även den här är ju baserad på samma patent att stålet kan gunga emot överdelen. Mm. Så då blir man en snabbare och bättre skridskoåkare helt enkelt. Du kan hålla lite längre skär och tappa inte lika mycket fart i svängarna och det är lättare att växla mellan framlänges och baklänges åkning. Så en bättre skridskoåkare helt enkelt. Men vad händer om ni säger att den ska gunga? Vad händer om den inte gör det? Ja, om den inte gungar, då blir det som en helt vanlig skridsko som går lite långsammare. Okej, ja, precis. Okej, men vi ser som att jag vill jobba inom det här. Vad behöver jag ha för bakgrund? Vad behöver jag gå för program på gymnasiet? Jag skulle definitivt välja en teknisk utbildning. Och gärna med inriktning mot produktutveckling, mot design och materialkunskap och så vidare. Precis, så det är mycket kreativt och mycket teknik alltså. Ja, precis. Alltså, vi vill ju att någon som börjar jobba här kan allting från att hur olika material fungerar till hur man designar en produkt och kan beräkna om någonting håller eller inte och så vidare. Men vad är det roligaste med ditt jobb? Alltså, jag tycker att det är helt fantastiskt att få vara med i hela processen. Från att man sitter vid ett ritbord och skissar på idéer och har stora visioner till att något år senare så får man hålla den här produkten i handen och man får se världens bästa hockeyspelare använda den. Man får gå in i en affär och se produkten på hyllorna. Och jag tycker det är ganska fantastiskt att tänka på det att en gång för 10 år sedan så satt uppfinnaren till en uppfinning. Då satt han i sitt garage och bara tänkte på en väldigt enkel uppfinning av någonting som rullar mot en platt yta. Och nu är det 20 anställda och vi har produkter över hela världen och vi har världens bästa hockeyspelare som använder. Det tycker jag är härligt att tänka på. Ja, det är riktigt fint. Man hör att du verkligen gillar ditt jobb. Ja, det kan man lugnt säga. Det är ingen snack om. Vill du lära dig om design och utveckling av olika produkter så är teknikprogrammet med inriktningen design och produktutveckling en bra väg för dig. Där finns också inriktningarna information och mediateknik, teknikvetenskap samt samhällsbyggande och miljö att välja. Teknikprogrammet är ett förberedande program då du efter 3 år har kunskaper för studier på högskola eller universitet.